Lately I've been hard to reach. I've been too long on my own. Everybody has a private one where they can be. Den jädda på kroken. Fy fan vad lite. Jag såg jag bara bor där. Are you trying to get through? Are you reaching out for me? I'm reaching out for you. I'm just so fucking depressed. I just can't seem to get out this slump. If I could just get over this hump. Ja, hej, det är Tobbe och Seppi kan ge där. Sjunde redan för dagen. Åh, gud vad gär. Men vi tar ett foto av det på Rebelbassen folk. En avsliten jädda. Tre hektar typ. Så släppa tillbaka han. Kommer senast, Marin. Oj, oj, oj. Det var fjärde jädda för dagen. Sepp fick en förut som inte han filmat. Han är fin. Ett tog ett halvt ungefär. Jävlar, han är... Jävlar, kolla vilken... Kolla vilken fin rygg han har! Jag kan kolla teknik. Fan, Tobbe hade världens huggande. Det kanske var den här, du vet inte. Men den verkligen jävla rolig. Jävlar! Att det är så pass djupt alltså, att de vill ta på basser. Alltså, ja, vi måste visa din basser. Den här jävla bra färg. Vilken... Vi ser inte sidan istället för, va? Okej, Dogge. Det är så jävla bra. Och Tobbe fick en pipe. En liten skit. Som jag hade på innan och så kommer han där. Jävlar, ja, ska vi göra release. Vänta, kolla här. De små. Men det är ju gädda där. Och release på gäddan. Stöttes lilla paj. Hejdå. Hejdå. Ja, jag fick se mig gädda på typ 6-7 hektar. Rebelbass. Japp. Hejdå. Precis när jag håller på och rodde där. Vi skulle åka dit. Och smalla den på precis där. Ja, hejdå. Abborre på poppar här. Direkt. Kolla! Fan vad sliten han är. Ja, fan båda. Fan vad låga grint. Vi ska här. Precis när jag slängde in så kom han. Ja, vi såg en kläckande trossen där. Nu. Och så låg jag så på ytan. Så kom abborren och tog den. Det var så jävla häftigt. Den var stor. Ja, nu kan jag bara se. Oj, jäklar vad han är skadad. Kolla här, vänta, vi filmar ju inte. Nej, jag slänger det gärna. Släng, jag men Tobbe, kan du inte slänga igen här? Jag vill... Igen. Ja. Det är en fin sjö. Vi ska ismeta här i vinter. Ja, nu ska jag släppa tillbaka. Ja, där säkert. Ja, hej då. Tobbes babbo. Abborre. Tobbes abborre. Akta kroken för fan.
Typ 20 sekunder efter vi hade sin tag om. Toppes första edda på utbete. Och första edda för i år också. Ja. Groda. Jävla tre gäddor. Tre gäddor, det är vårt bästa fiske. Ja, och en stora båda på ett kilo. Oj, va? Fin catch and release på. Och fan, förlåt, han ser jävlar. Ja, det är bra. Men jag kan ju få fina på det. Ett fint på det. Ja, det här är en jävla jävla jävla. Hemligt om helvete. Even if it sounds corny, it sounds corny. You never let no one tell you. You ain't beautiful.